Hej och välkomna till Inet. Idag är det fredag och jag är glad. Är du glad? Jag är superglad. Ja, det är nämligen så att nu har vi hållit på med videos ett tag. Du är mycket längre än mig. Sjukt länge. Och idag når vi faktiskt 1 miljon på YouTube. 1 miljon visningar, alltså inte subscribers. Så vi vill egentligen bara tacka alla som har tittat. Och om ni inte har följt oss än så får ni gärna börja följa oss på YouTube. Så kommer ju ett mail direkt när vi har lagt upp en ny video. Så stort tack till er. Nu ska vi fira med tårta och lite buggy, eller? Ja. Winner, chicken dinner. Okay.